Vi har pratat om framtidens skola och vad som krävs, vilka förändringar inför 2033. Och kan ni snabbt här, Josefin, Fredrik och Sara, sammanfatta lite grann vad ni ser? Nej, men först och främst så behöver vi prata om svensk skola ur ett långsiktigt perspektiv, där vi behöver se att partierna över blockgränserna pratar med varandra och ser skolan som en investering. Det har vi pratat om. Ja, jag tycker att en viktig del här, dels var det ett väldigt stort engagemang då för likvärdigheten i skolan, men min egen käpphäst i det här läget var att både tänka nytt vad gäller vem ska bli lärare. För jag tror att det är den kultur och de människor som befolkar skolan, det är de som sätter förutsättningar för skolan 2033. Så verkligen tänka igenom hur ska vi hitta rätt folk som kliver in i skolvärlden och kan berika den. Ja, men vi hade ju en panel med 4 deltagare, och det som jag tar med mig är också perspektiv på resurser, att det krävs mer satsningar på skolan, men ändå att panelen faktiskt var rätt så överens kring att grundbultarna i dagens skola är fungerande och att målen finns på plats. Tack så mycket för intressanta diskussioner.